Bättre än vad han gör. Schysst att du dök upp in hit. Blev ni mycket arga? Nej, det var bra. Ja, tack. Kan vi sätta oss? Ja. Vill du ha fri? Men en grej. Vadå? Hur hördes du och Leon egentligen? Alltså jag var ju tvungen att skaffa Snap. För han fattar ju inte om man smsar. Du var fett snygg i filtren alltså. Nej, sluta. Vadå, jättesnygg ju. Men de kommer ju upp och så får man inte bort dem. Undrar vad de ska. Hej. Hej. Jag kommer snart. Åh gud vad mysigt ni har idag. Ja, vad ska ni? Vi ska till Klippan och grilla. Ska du med? Nej, det är bra. Det låter ändå nice. Ja, det kommer bli jättekul. Hej. Hej. Har du glömt eyeliner eller? Ja, jag skippar den. Alltså du, förlåt för det jag sa förut. Nej, det är lugnt. Det är inte varje dag man blir kallad prinsessa liksom. Alltså jag menade verkligen inte så. Nej, jag vet. Men du hade lite rätt i vad du sa. Det har blivit för mycket med killar på sistone. Jag hörde det om Frans. Ja. Alltså det känns inte skönt att alla vet att han är ett jävla äckel nu. Bra. Justin stöttade mig jättemycket. Nadia, vi tänkte dra nu. Ja. Ja, men säkra på att du inte ska med. Nej, det är bra tack. Det låter ändå nice. Ja, det kommer bli jättekul. Hej då. Ja, ni kan gå i förväg. Jag hinner ikapp. Jag tror din kille väntar på mig. Alltså, jag kanske kan gå dit en liten stund. Men, alltså... Men bara om du är okej, annars liksom stannar ju för att jag vill. Du ska nog skynda dig. Okej. Jag ringer dig sen. Nu är det stress.